Här veckan var det ju festivalen Way Out West här i Göteborg. Ingen kan ha missat det, i alla fall inte om man har lyssnat på kanalen P3. En som gjorde en väldigt minnesvärd spelning på festivalen, det var den här artisten. Det var den hyllade norska indiepopartisten Aurora som under fredagen gjorde en otroligt omtalad spelning på festivalen. Vår musikreporter Gustav Stjernqvist, han var och tog tempen på artisten innan hennes spelning på Azalea-scenen. Och nu är du här, Gustav. Ja, hej! Hej! Du Gustav, berätta, hur var det att träffa Aurora? Ja, men det var fantastiskt. Hon är ju hon är verkligen en karaktär, får man ändå säga. Alltså på scen kan man nästan likna henne som ett mystiskt sagoväsen på sättet hon sjunger och rör sig och uppträder. Och det är ju ganska mycket sån hon är även när hon går av scenen. Hon var ju på Way Out West för att spela. 3:e gången kom vi fram till. 2:a gången i Slottsskogen. Första gången så var hon ju där som 20-åring 2016 i lilla tältet då på Linnéscenen. Nu var hon då tillbaka på en större scen, större band, större produktion och vad jag förstår det som en mycket fetare liveshow. Och hon berättade att spela i Slottsskogen, det är lite speciellt för henne. Eller så här, att spela musik i en skog är någonting hon menar är väldigt, väldigt speciellt. För lyssnar man på hennes musik så är det väldigt tydligt att hon ofta drar sig till skogen. Både själva musiken men också i estetiken kring musiken och i hennes personlighet. Och jag frågade henne varför och då sa hon så här. Det är som om musiken får gå uendelig langt frem. At han ikke treffer noe og kommer tilbake. At han bare får leve sånn fri. Jeg har en liten teori om at du liker enten havet eller skogen, eller fjellene, for å få sånn sinnsro, eller få hjelp til det du trenger hjelp med her i livet. Men jeg liker skogen mest. Jeg tror det är för jag liker å gömme mig. Alltså Slottsskogen verkar ju vara en perfekt plats för henne att spela då, bland alla träd. Och du sa ju att hon spelade i Slottsskogen på första gången som 20-åring, 2016. Sa hon något om hur hon mindes den spelningen? Ja, men vi pratade lite grann om det. Hon hade ju precis slagit igenom då hon hade blivit Aurora med hela svenska folket efter ett ganska så uppmärksammat framträdande i Skavlan tidigare samma år. Där vi introducerades till hennes musik och till denna sagovärld hon liksom alltid tycks befinna sig i och ta med sig lyssnarna till. Och alla liksom bara, wow, vad är det här? En norsk Björk hon är oftast liknas med, alltså artisten Björk då. Ofta väldigt experimentell, kaxig men samtidigt så här väldigt besläktad med naturen i sin musik. Och hon sa väl lite det att det var där och då på Way Out West 2016 som hon hittade den svenska publiken, en publik som idag är en av hennes favoritpubliker att spela för. Jeg husker jeg synes det var veldig gøy. Jeg husker jeg synes det var rart å være på en måte så nærmt Norge, men ikke Norge. Og så husker jeg følte en slags... Nei, jeg følte det svenske publikum forstod meg veldig godt. Jeg liker veldig godt å opptre her. Når jeg hadde mitt eget show i fjor, var en av mine favorittshow det året. Gustav, vi ska fortsätta snacka Aurora om en liten stund, men först tänker jag att vi lyssnar på henne. Här är Runaway. Aurora med Runaway är det du hör här i P3 med Edvin och Tove. Alltså den norska indie-pop-artisten Aurora. I studion har vi med oss vår musikreporter Gustav Stjernqvist som faktiskt träffar den här hyllade indie-pop-artisten innan hennes spelning på Way Out West häromveckan. Och Aurora, hon är ute på turné just nu, stannar bland annat till i Göteborg och i fjol släppte hon sin 4:e skiva, The Gods We Can Touch. Vad sa Aurora, Gustav? Vad gillar de bäst? Turnera eller liksom spela eller göra skivor eller vad är liksom hennes favoritgrej? Hon gav ett väldigt tydligt och rakt svar på den frågan utan att ens behöva tänka, och det är ju att den bästa känslan är ju när man skapar musik. Aurora har ju hyllats för sitt sätt att man skapar musik och blanda genrer, kanske till och med skapa en helt egen liksom, variant av det, och man beskriver ju ofta det som synthpop, lite indie, men också inslag av liksom folkmusik, artpop, som vi sa innan, lite som Norges poppiga motsvarighet till isländska Björk. Varför det är så att hon föredrar studion och låtskrivande mer än själva turnélivet, det förklarar hon nog bäst själv faktiskt. Men jeg vil jo ikke ha barn, tror jeg. Men å lage musikken er som å lage barnet, som er veldig gøy. Og å opptre er mer som å sende barna på skolen. Laga musiken som att laga barn. Got a lot to learn, Aurora. Men snacket från festivalen har ju varit att hennes spelning var helt magisk. En del tyckte till och med att det var festivalens bästa spelning. Vad säger hon själv om sina liveshower? Alltså hon sa väl att hennes konserter kanske inte handlar så mycket om att så här, leverera någon form av fräck liveshow, utan det är ju mer som henne en form av manifestation och uppvisning i att vara fri. Samtidigt som man spelar bra musik såklart. Men liksom bara det att man får chansen att dansa, sjunga, vråla så högt kroppen bara klarar av, det är ingen självklarhet för alla, menar hon. Och
det menar hon är det bästa med att spela live, att man kan göra just dessa saker på hennes konserter. Vi kan ju lyssna till vad hon säger. Altså det beste med å opptre er jo å kjenne på det å være fri, og vite hvordan det føles å skrike det høyeste du kan. Og vite hvordan det høres ut. Mange vet ikke det. De får aldri høre seg selv hvordan de høres ut når de skriker det høyeste de kan. Det är verkligen så, det är väldigt sällan man gör det. Bara Skriker. vrålar. Ja, du. Tack så mycket Gustav för att du kom hit. Väl.